Ni hör, ni hör. Ja, nu räcker det, nu räcker det. Tack. Per, vad fin du är i håret. Tack, ja, du har nästan inget kvar. Nej, det är ditt eget. Ja, det är faktiskt. Men inte din egen hårfärg nu eller? Nej. Nej, jag är lite mer sådär rått. Du har lite slingor i det. Som du. Ja, du har det alltså. Mm. Det är typiskt. Du, jag tycker vi börjar det här med AMS med en gång. Mm. Det var AMS, det var där du fick det första gig. Ja, vi var, jag och en kille till, vi var trubadurer på landstinget. Spelade på långvård och sjukhem och sånt där. 1977. Folk stod upp och skrek. Folk låg väldigt stilla. Stilla. Och vi spelade då till exempel Drömmen om Elin och Väntar vi en mila. Och... Men allting är så där retro, ska ni ta upp den repertoaren igen? Tja, varför inte? Nej, men det var väldigt nyttigt. Jag kommer ihåg första gången när man körde så det var ju väldigt jobbigt. För ingen reagerade ju som sagt. Samtidigt så var det en väldigt tuff och bra skola. Vi körde ju 8 timmar om dagen i ett halvår. Och fick betalt. Och idag kan du alltså köpa hela arm som du vill. Jag har faktiskt inte slått mig den tanken. Men när kom du på att liksom, när slog du att du var riktigt sådär rik, eller kom det krypande eller sådär? Ja, jag vet inte. Vi gjorde en platta med Gyllene som heter Moderna Tider, 81. Och då fick jag en ganska häftig stimavräkning det året. Och det var häftigt. Ja, har du några siffror? Nej, men det var ungefär vad du får för den här. Det var det alltså, så pass. Hela serien, okej. Men sen var du inte ute i kylan där efter Gyllene och sådär? Ja, sen var det tufft igen. Jag ville tillbaka till landstinget då, men det ville de ju inte ha mig då. Nej, men det var tufft. Gyllene sprack 85 och sen gjorde några soloplattor då som inte funkade speciellt bra. Nej. Vad kände du då? Var det så här? Var det över nu? Ja, det var ju lite svårt. Det var svårt. Man var lite så föredetting då och var 25. Ja. Ja, det var klart det var tufft. Men sen startade vi ju också ett. Ja. Och då tänkte du, hur ska de jävlarna få igen? Ja, exakt. Nej, men det är bara gasa. Det är ju alltid så. Man måste tro på det man gör. Nu har du sålt alltså 40 miljoner skivor. Det måste vara en 200 miljoner kronor alltså. Okej, så ska Marie ha hälften och då är det kvar alltså 100 miljoner. Det går ju en del i sos och skatt. Det blir fan inte mycket kvar. Nej, det blir ju inte det. Det var inte så du sa det. Men du, Per, hur kommer du på en låt sådär liksom? Kommer det bara krypande på dig? Du går på stan och det är fint väder och du hejar på folk sådär. Hej, hej, sommartider, hej, hej. Eller ja. Hur kommer det liksom? Hur jobbar du fram en låt? Kan du sätta dig ner och nu är det dags, nu kör vi en hit här. Ja, nej, det är klart man inte kan. Alltså hit vet man ju aldrig från efteråt, för det första. Du vet inte om vet du aldrig halvvägs en gång? Nej, alltså nej. Nej, men jag har ju sådär, när jag gör ett skämt som bra, nu händer det inte ofta, men om jag gör ett skämt som bra så kan jag ju fnissa så att snoret hänger här ner. Ja. Men så jag känner ju det i ryggraden lite, men det gör inte det va alltså? Jo, jag känner ju att jag tycker det är bra. Ja. Det är ju liksom regel ett, och det måste ju vara någonting som kommer från mig, och det måste vara någonting som jag tycker som tilltalar mig. Men om det ska bli en hit, alltså det är ju så många faktorer som ska göra det till en hit. Det är inte bara låten, det är ju paketering och tiden och tajmingen och allt det där. Men du, en av Gyllenes tidiga hits var ju Tänk att få sätta på flickorna på TV2. Mm. Hur var det egentligen med rock'n'roll-myten? Var det sådär att du får omkring som en rakpermanenta liten iller och bara juka på allt som fanns, eller? Välskrivet manus, måste jag säga. nej, det är klart inte det var så. Var det inte? Nej, vi var lite så blyga hamsterbo och sådär. Du vet ju själv hur det är. Ja, jag har aldrig varit boskablyg på det viset. Ni var lite, mer siktig. Men ja, eller så, vilket var boken i Gyllene då? Det var faktiskt vår basists bror som skötte ljuset. Han var... Han tog allt. Ja, vi behöver inte nämna hans namn i och med att, nej. Men du, hur gick det när du skulle söka in i lumpen då? Jo, det gick jättebra. Jaha. Allting flöt på fint och så. Ja, vad blev du? Jag slapp. Jag klär dåligt i grönt. Jaså? Ja, därför störde han min följdfråga.
Nej, men det gick bra. Men det var ju precis som nu, de hade inga pengar. Så de, vi åkte tre killar och försökte få frisedel, alla tre, och alla fick det. Jaha. Så jag firade mig och åkte in till, det var Göteborg, så åkte in till Göteborg och köpte Brian Ferrys nya platta. Men du kom inte sådär i Porsche då, kajal och sånt, utan när du mönstrade? Nej, det var det kanske på den tiden, jag kommer inte ihåg. Du, men okej, du har gjort lumpen, det är ju lite dåligt att ha det. Om ryssarna nu skulle komma här och invadera Sverige, börja tafsa på Åsa och ta alla dina CD-skivor, vad skulle du göra då? Nej, det skulle vara rätt kul att se. Ja, du bor ju i ett fort, så du har bara låst grinen för på videokameran och filmat dem. Galler, ja, precis. Du har samarbetat länge nu med Marie Fredriksson. Ja. Hon är också en ganska viljestark kvinna som vet vad hon gör och sådär. Ibland, ja. Kivar ni mycket om akkord och sånt? Och nej, jag tycker det ska vara ett G-maj-7. Nej, jag tycker det ska vara ett maj-6-7. Nej, men nej, vi skriver inte så mycket tillsammans. Oftast när vi skriver ihop så skriver jag texter och hon skriver musik. Annars jobbar hon ju för sig, ja, för min del. Så det blir inte så där mycket. Men ni måste ha bråkat en del på de här åren? Man säger när Roxette slog igenom, så framförallt under lite senare med Joyride-svängen, så, där, så var ju ja, Marie kanske inte var riktigt lika motiverad som jag då och åka runt jorden ett år. Och sen fick hon en familj också. Ja, det är lite tuffare då. Ja. Jag har hört att Maria har sagt att du skäms lite för din röst ibland, att du inte vill sjunga så där gärna. Ja, jag hatar min röst ibland. Hatar du den? Det är så här tonårssöt, sa hon. Så här. Ja, men jag blir trött på den. Så därför, det är därför det är så kul att jobba med någon annan som sjunger. Det är liksom hela idén. Nej, men hela idén är att man står längst fram och får all credit. Är det så mycket fans? Men Beatles tid så var det så att det kom in fyra killar och gjorde så med håret så bara skrek de, och tjejerna grät och så. Hur är det då? Är det samma tryck liksom? Ja, inte på det sättet kanske, men det beror på lite var du är någonstans. Åker man till Skövde, så är det väldigt tufft. jag kommer ihåg med Joyride, när vi spelade i Argentina, så hade alla ungarna i kod och bara ledigt en dag från skolan, för vi skulle komma och spela så att alla skulle kunna liksom ta emot oss från flygplatsen och hela vägen in. Och man får gå och lägga handen på barns pannor och sånt. Och välsigna. Ja. Balva så ja, Gud vare med dig. Okej, okay. I'm saved. Ja, det är fint. Det är mycket sånt. Ja, det är det alltså. Man får lätt intryck att du är lite pedantisk och sådär. Ja. Men jag har hört att du har faktiskt ett husdjur. Ja, så var det. Den uppstoppade... Min son. Underlaten Roffe. Ja, han ja. Uppstoppade du något? Ja, han pratade med mina nu då. Jaha, ja. Lever han än? Ja, han är uppstoppad. Men, har du kvar honom? Ja, vi matar honom, det är väldigt bra. Ja. Men nu så fick du, Åsa, du ett barn till slut i alla fall på riktigt. Ja. Hur känns det då? Det är fantastiskt, det är... Ja. Men du var lite kaxig i början där, så jag ska aldrig byta några blöjor och ej och hå och sådär liksom. Och det barnet får anpassa sig efter oss och sådär. Ja, men det där tror jag fortfarande på, men det är fantastiskt ändå. Du vill tro det i alla fall. Ja. Hur gick det att respektera lille guldklimpen Pers skivor? Ja, än så länge så når jag inte upp till dem. Men han börjar krypa nu och det går snabbt om man säger så. Han är döpt har jag hört. Döpt, ja. Gabriel. Ja, Gabriel Titus. Det är bara för att du skulle komma ihåg initialerna där. GT, ja. Ja, GT, Gino Tire. Eller Gino Tonic, jag vet. Ja, ja, det är smidigt. Du, vet vem Titus var egentligen? Titus var en kejsare som byggde Colosseum i Rom. Det är alltid väl. Ja, han tog också judar och slängde till lejonen och sen så brände han ner en massa kyrkor och grejer. Det där. Han har mycket levat upp. Brände ner templet sådär så det kan bli en riktig röjagrabb till slut. Ja, jag vet. Du har sagt också att det här med byta blöj för Åsa att göra, så får man ju inte säga. Nej, jag märkte det. Du ska ju säga liksom att barnbajs luktar kanel och äpple. Jag vet, och nu ska jag vara pappaledig 2 år. Liksom. Ja. Det är så nu ska jag Åsa läsa på universitetet att jag ska vara hemma och gå omkring i mjukisbrallor. Det är det du ska säga. Jo, jag vet. Du, Åsa är ju en fantastisk kvinna, sådär, men hur står hon ut med dig? Är det pengarna? Säg, är det pengarna? Ja, det måste vara det, va?
Nej, alltså hon är oerhört häftig. Hon sa att i dig hade hon en hund och barn i samma person. Hund, man och barn i samma person. Mm. Du, hur länge kommer du vara popstjärna, tror du? Jag vet inte, jag har slutat att vara det, tycker jag. Det ser du väl. Nu är pappa som frilansar lite bara. Ja, lite så. Nej, men jag vet inte, jag har... Nej, visst, det blir ju indirekt så, men jag tänker inte på det sättet. Kommer du vara som Mick Jagger 50-60 och stå med bara överkropp och... Nej. Då har man inga fans kvar, det kan jag inte. Vad är den största skillnaden på Per Gessle idag och Per Gessle för 15 år sedan? Nej, det är vikten. Det är ju fint. Och du, vad gör de nu? Nästa platta här som släpps i höst blir en jätteflott. Vilket det givetvis inte blir, men ändå, va? Nej, då får man väl rannsaka sig och säga vad som var dåligt med den och göra en ny. Det är ju så. Ja, men den här branschen är ju väldigt mycket upp och ner. Vi har faktiskt hållit på väldigt länge också, så att det känns ju som att man får ställa in sig lite på att det ska bli lite coolare. Mm. Men jag tror det går bra, för det är en jävligt bra platta vi håller på med. Tack så mycket, Per. Sitt kvar. Gärna applåder. Det är helt grej. Jag säger varmt välkommen till folkmusikern Bengt Jansson och skådespelaren Johan Rabeus från Dramaten. Deras tvärkulturella samarbete är ett initiativ inspirerat av kulturhuvudstadsåret 98 i Stockholm. De ska framföra en översättning eller en tolkning av en av våra stora samtida kompositörer. Varsågoda, en kul tur. Tack. Hon har ett tåg ner på stan. Hon har en klubb på månen. Och hon berättar alla sina hemligheter i en underbar ballong. Hon är Tivolits hjärta. Hon har fått mig att vissla sin privata melodi. Och alltsammans, det börjar där det slutar. Och hon är helt och hållet min magiska vän. Hon säger, hej din tok, jag älskar dig. Kom med på en kul tur. Hon säger, hej din tok, jag älskar dig. Kom med på en kul tur. Hon är en blomma, jag kan måla henne, hon är solens barn. Vi är en del av detta tillsammans, kan aldrig vända om och fly. Behöver ingen spådom för att veta var min tursamma kärlek hör hemma. Nej, nej! För allt börjar igen när det slutar. Och vi är alla magiska vänner. Magiska vänner, magiska vänner, magiska vänner. Hon säger, hej din toke, jag älskar dig. Kom med på en kul tur. Hon säger, hej din toke, jag älskar dig. Kom med på en kul tur. Var en turgubbe. Solens sken är en dam som rockar dig som en bebis. Kom med på en kul tur. Kom med på en kul tur. Ja, vad säger man? Nej, vad säger man? Fan, Pe. Jag tycker det. Du är ju för fan liric. Jag tycker det lät som en dileva-text. Du står väldigt frågande ut i början. Jag tänkte, när ska han fatta att det är den? Nej, jag fattar inte det förrän det blev... Det var någon strof. Jag tänkte, det där är hans not från mig. Det är kanon. Jag säger tack till Sveriges framgångsrikaste artist genom tiderna. Jätteroligt att ha dig här. Tack så mycket, Per Gessle. Pris